Titeln på utställningen Grand Theory Hotel kommer lite grann från sociologin. Inom sociologin så finns det olika nivåer på hur man förklarar skeenden i samhället. Och det finns mikronivåer, mellannivåer, och en Grand Theory, det är typ en idé som försöker förklara allt. Samma gång. Man kan säga att Marx teorier om ekonomiska skeenden är en grand theory. Och jag har alltid känt när jag arbetar att jag försöker få in så mycket som möjligt i verken. Så att jag tyckte den titeln passade, och jag la till hotell därför att jag tycker om bilden av ett hotell. Det symboliserar på något sätt att man flyttar in i en utställning eller en idé ett tag och befinner sig där, och sen så checkar man ut helt enkelt. Och det är precis vad det handlar om här. Det som motiverar och inspirerar mig i mitt arbete, det är helt enkelt andra konstnärers verk. Jag tittar på allt från måleri, fotografi, film, musik. Det finns liksom, det är det som är min inspiration, om man säger så. Utan andra konstnärers bilder skulle inte jag göra några bilder. Och jag tycker om att mer eller mindre tydligt referera till andras bilder. Det ligger liksom alltid som en underton eller bakgrund i mina verk. Jag tycker om att vara en del av den konstnärliga traditionen och historien. Så det är min främsta inspirationskälla. De här bilderna som jag har valt ut från arkiv och album och samlingar, jag ser det lite grann som mitt konstnärskaps undermedvetna. Jag har liksom tittat på tusentals bilder och vaskat fram på något sätt essensen av den sortens bilder jag är intresserad av. Och varför jag har gjort dem på emalj handlar ju om att dels göra dem odödliga. Emalj är en tusenårig teknik som kommer att bestå i tusen år till. Den är liksom oförstörbar, om man säger så. Och för mig är det på något sätt viktigt att de här bilderna har legat gömda så länge, begravda. Så på ett sätt är det lite att gräva upp lik och ge dem ett nytt liv. Lite zombie-tema på det faktiskt. Men det har varit väldigt intressant, och på något sätt så är det mina bilder. Fast det är andra fotografer en gång i tiden. Men jag har bearbetat dem en aning och gett dem ett nytt liv med hjälp av titlar. Och det har varit väldigt fascinerande. Och de är liksom, de påminner om mina bilder som jag har gjort förut. Och som sagt, jag ser det lite som mitt konstnärskaps undermedvetna som flyter upp till ytan på något sätt. Mitt intresse för kriminologi, det går långt tillbaka i tiden. Det kanske är en efterkonstruktion, men jag tror att det började när jag var ganska liten och hittade böcker i mina föräldrars bokhylla hemma. De här böckerna hette Nordisk kriminalkrönika. Och det var en årsbok som polismyndigheten gav ut.
där de samlade de, ja, vad ska man säga, de mest profilerade brotten varje år. Och jag var väldigt fascinerad av bilderna i de här publikationerna. Och då handlar det inte om att det var bilder av explicit karaktär på kanske kroppar eller vapen, utan det var väldigt mycket bilder på någon gammal parkeringsplats eller en skogsglänta som någon hade kanske ritat en pil på eller satt en siffra, och så stod det under bilden kanske här hittades kroppen. Så att det fanns en frånvaro i de här bilderna som blev väldigt stark, eftersom man visste att någonting hade hänt men man fick inte se det. Så att där tror jag intresset för fotografi överhuvudtaget uppstod. Att man kan med hjälp av bild och titel skapa ett nytt rum, en förväntan. Sen har intresset för kriminologi bara fortsatt. Ibland tänker jag att det konstnärliga arbetet och ett polisarbete liknar varandra i det att man söker svar på en fråga som man har. Det kanske är en långsökt liknelse, men det funkar för mig. Ja, för några år sedan så lärde jag känna ekonomihistorikern Jan Jörnmark. Och han gör ju böcker med fotografier och ekonomiska analyser. Så han frågade mig om jag ville vara med i hans nästa projekt som skulle handla om globaliseringen. Så vi gjorde några resor tillsammans till bland annat USA och Detroit. Och fotade väldigt mycket, och det blev en bok som heter Avgrunden. När jag besökte vissa platser så kände jag att det här är så starka miljöer, så jag vill använda det i min konstnärliga verksamhet också. Bland annat så är det ett verk som är med på utställningen som heter For Sale by Owner. Och det är 15 dokumentationer kan man säga på villor, hus som har i princip ramlat ihop för att de som en gång bodde där har inte haft råd att bo kvar, de har flyttat ut. Och det var väldigt spännande att på något sätt gå tillbaka till mitt ursprung, om man säger så, eftersom jag en gång i tiden ville bli dokumentärfotograf, men av olika anledningar, framförallt kanske ansvarsbiten, kände jag att jag inte klarade av det. Här har jag dokumenterat de här husen som jag tycker pratar väldigt mycket om en ekonomisk förändring och en ekonomisk sammanbrott, ett ekonomiskt sammanbrott helt enkelt, som har fått enormt stora konsekvenser för den enskilda människan. Och jag har valt att placera dem i en klassiskt rutmönster för att också prata om, jag på så sätt indikera kanske det strukturella förfallet i den här frågan. De är fotograferade med klassisk triexfilm och kopierade på traditionellt svartvitt papper. Och jag är väldigt förtjust i det verket själv. Tycker väldigt mycket om det. Ett verk som på något sätt är raka motsatsen till det här dokumentära verket som heter For Sale by Owner. Det är ett konstverk som består av 25 olika bilder. Det heter I am the runway of your thoughts. Och motivet är ett och samma. Det är en kvinna som hanterar ett leksaksflygplan. Och upprinnelsen till det här verket är mångfacetterat. Dels så handlar det om min egen flygrädsla. Och en teori jag har om att
om man är rädd för någonting så måste man utsätta sig för det. Och det har jag försökt prata om i de här bilderna, hur det här flygplanet på något sätt ska ätas upp. Du tuggar i dig din fiende liksom. Och på ett annat plan så gjorde jag verket i en period där jag märkte att det analoga fotografiet höll på att glida mig ur händerna, tack vare också marknadsekonomin. För jag menar, den digitala tekniken har blivit uppfunnen, och det gör att mina verktyg som är den analoga tekniken försvinner, därför att det finns inga konsumenter kvar som vill ha den här tekniken. Så då ville jag göra ett verk som också det är en slags orgie i analog teknik. Det är svartvita bilder, det är färgbilder, det är olika ljussättning, det är skuggor, det är oskärpa, skärpa, en slags ett vältrande i den fotografiska i fotografiska elementa, kan man säga. Och det är ju en fantasi som iscensätts, kan man säga, och den är ju på ett plan också ganska psykoanalytisk, i det att man kan ju se flygplanet som en fallos eller en fallisk symbol som på något sätt kvinnan i samhället måste förhålla sig till. Den har erotiska undertoner naturligtvis. Och på ett tredje plan så har jag också försökt gå ifrån den här enskilda bilden. Jag har liksom dragit ut ett motiv 25 gånger liksom. Och det är ett av mina favoritverk. Jag tycker väldigt mycket om den. Ja, alltså skillnaden mellan analog teknik och digital teknik är ju egentligen enorm. Och under flera år nu har jag varit rätt förvirrad över den tekniska utvecklingen. Hur ska jag hantera bevekelsegrund till att jobba med fotografi? För den har handlat väldigt mycket om mörkrummet som en plats för nästan en alkemisk process, både tekniskt och konceptuellt. Jag har älskat att hantera film som material, och jag har älskat långsamheten i framkallningsprocessen och så vidare. Den digitala tekniken, den är ju radikalt annorlunda så tillvida att allting sker, vad heter det på svenska, instantaneously, alltså omedelbart. Det sker i dagsljus, du behöver inget mörkt rum för att skapa dina bilder. Och allt det där är ju, det kan man ju tycka är irrelevant, och det kanske en reklamfotograf tycker är irrelevant, men som konstnär så bygger man ju upp sin symboliska värld där man jobbar. Efter några års förvirring så har jag nog blivit mer pragmatiskt inställd till de här skillnaderna, och jag förstår att utnyttja den digitala teknikens fördelar, men fortfarande när jag fotar själv så att säga så fotograferar jag på film, men sen måste jag ju skanna in filmen för att kunna göra printar, för det finns knappt några labb kvar som gör fotografi på det traditionella sättet. Och de senaste arbetena som jag har gjort har helt enkelt handlat om att skanna in fotografier. Det vill säga fotografier som jag har letat upp i olika arkiv och så. Så ja, jag vet inte vart det kommer att ta vägen, om man säger så. Men jag upplever att man måste ju också som konstnär förhålla sig till verkligheten. Och på ett sätt så kan det ju vara en fördel att någon drar undan mattan för en, så att man måste tänka nytt, liksom, tänka
på ett annat sätt. Så det är inte bara av ondo med digital teknik. Jag har gjort ett platsspecifikt verk till den här utställningen som är ett slags stilleben med två traditionella telefonlurar. Och det hör faktiskt ihop med hela diskussionen kring analogt och digitalt. Eftersom jag har ägnat mig så mycket åt att tänka på skillnaden mellan... För det är inte bara inom fotografin som den här kontrasten har uppstått mellan analogt och digitalt. Hela samhället går från en analog tillvaro till en digital på många olika plan. Och ett väldigt enkelt eller tydligt exempel på det är ju den här telefonluren som vi förr kommunicerade via. Och den kommunikationen upplevde jag som mycket mer taktil. Och det är någonting med taktilitet och materialitet som håller på att försvinna i och med den digitala tekniken. Sån enkel sak som en telefonlur som man hanterade på ett helt annat sätt när man pratade med någon. Jag inbillar mig att det fanns en större intimitet i samtalet förut. Och det här stillebenet med två telefonlurar, man kan se det som två människor som försöker kommunicera. Jag har valt att göra en väggtapet av bilden. Mycket för att aktivera själva utställningsrummet. Det är ju en bild som blir en del av en vägg på ett helt annat sätt än de verk som hängs på väggen. Och jag brukar ofta jobba så att jag vill aktivera rummet med hjälp av till exempel persienner som också finns i den här utställningen. Ibland har jag använt heltäckningsmattor eller andra rekvisita så att säga. Och det har nog att göra med att dels vill jag skapa en stämning, men också faktiskt att försöka komma bort ifrån det platta i fotografiet. Det är väggbundna, om man säger så. Det fungerar som rekvisita och är ett sätt att ladda rummet helt enkelt.